Siw Malmkvist saknad efter Fredrik Olsson, det är tyst och tomt. Siw Malmkvist förlorade sin stora kärlek Fredrik Olsson under hösten. Nu berättar hon förhänt om saknaden efter livskamraten. Han har åkt in och ut på sjukhus, och då har man varit van vid att han kommer hem så småningom, men nu kommer han inte hem mer, säger hon. Det var i mitten november som det tragiska beskedet om att Fredrik Olsson somnat in, 92 år gammal. Fredrik var kanske allra mest känd som Tommy och Annikas pappa i Pippi Långstrump-filmerna, men hade även en hel del andra meriter på sitt CV. Skådespelaren var dessutom sambo med en annan folkkär stjärna, nämligen Siw Malmkvist, 86. Paret hade delat sitt liv med varandra sedan 1971. Vi fick höra av läkaren att vi kunde vänta oss att det snart tar slut, och det gjorde det också, sa Siw till Aftonbladet när dödsfallet bekräftades. Siw Malmkvist om saknaden efter kärleken Fredrik Olsson, väldigt tyst och tomt. I en intervju med Hänt berättar Siw om känslorna över att leva ensam efter Fredriks död. Hur är det med dig? Det har varit en tuff höst. Ja, det har det varit. Fredrik har varit sjuk och det har varit jobbigt. Hur mår du nu? Hur mår jag? Vad ska man säga? Det är väldigt tyst och tomt här hemma. Men han har åkt in och ut på sjukhus, och då har man varit van vid att han kommer hem så småningom, men nu kommer han inte hem mer. Det tar sin tid innan det mognar i huvudet på en. Siw Malmkvists första jul utan Fredrik, så firar hon högtiden. När det gäller Siws egna hälsa menar hon att hon mår bra och karriären fortsätter med nya uppdrag som alltid. Jag har gjort lite av varje under hösten, säger hon. Men nu väntar en jul med familjen, och det blir både barn och barnbarn samlat. I jul blir det att man firar jul med familjen, jag är inte en sån Ingvar Bergman julmänniska. Den där filmen som gick där de hade sånt julfirande som var överdådigt, jag tar det väldigt lugnt och har alltid gjort på jularna.